sanningen. Här ser vi Björn, han härmar mig. Ja, det är diggen. Den alltså. Ja, det är ju de dokumentärerna som är roliga.
blev jättefint måste jag säga. Det blev väldigt bra måste jag säga. Jättefint. Jag tycker vi kan vara nästa. Till och med det här var välfunnet med de färgerna in till den där. Ja, det blev ju. Hade du tänkt det? Ja, jag har försökt samla dem. Det är svårare att kombinera med något annat. Men jag menar med dem där, med den där. Ja, men den ska jag kunna få tillbaka sin. Ja, men det var ju lite tonigt då. Det var verkligen tonigt.